Välkommen. När jag var barn, typ 10 bast, det var min högsta dröm. Det var att få bo i Florida. 40 år senare så kan jag säga att tummen upp, supervinnare, 3:e vintern i Florida. Fatta det. Det är svårt att fatta om man inte är här. Men alla har vi ett val och jag vet inte. Supernöjd. 7:30 på morgonen den 6 december. Och det är superparadiset. Och ja, jag måste säga att jag är fantastiskt nöjd. Jag tycker själv jag är en vinnare. Tack.